Vi på Egnahemsfabriken organiserar småhusbygge tillsammans med grupper som har svårt att komma in på bostadsmarknaden och svårt att få lån. Och vi ser att vi som aktör från civilsamhället kan spela en väldigt stor och viktig roll för att få igång ett egnahemsbyggande i Sverige igen. Men vi har ganska stora problem som vi inte kan lösa själva. Vi har inga pengar att låna ut och vi har inga heller betalstarka kunder. Och dessutom så har vi byggt upp våran plattform med innovationsstöd från Vinnova. Och projektmedel tar ju som bekant slut. Så vår fråga som vi vill ställa, det är hur samhället kan stötta icke-vinstdrivande aktörer som Egnahemsfabriken så att vi kan få igång ett socialt bostadsbyggande i Sverige igen. Jag tycker det är jätteintressant med frågor som handlar om hur vi kan bygga bostäder åt hushåll med lägre inkomster och svagare hushåll. Samt att bygga bostadsområden som visar på ökad attraktivitet och stabilitet även om dessa områden idag är så kallade svagt eller ett så kallat problemområde. Det jag vill fokusera på i forskningen och som jag vet är jätteviktigt, det är finansieringen. Hur ska vi få finansiering till de här stora bostadsinvesteringarna som krävs? Och jag har en god insikt i dessa frågor tack vare att jag har jobbat med investmentbanker och tittat på finansieringslösningar för så kallad social housing nere i Europa. Och det handlar väldigt mycket om att skaffa kapital från till exempel stora institutionella investerare som vill hitta finansieringsalternativ för att förvalta sitt pensionskapital. Och det finns en hel del man kan forska kring detta för att just öka möjligheten för bostadsinvesteringar, bostadsinvesterings finansieringsbehov. Min fråga gäller flexibla parkeringstal. Det är en fråga av vikt för att kunna effektivisera markanvändningen i våra städer. Det är också en viktig fråga för att kunna bygga billigare bostäder. Och det beror på att fastighetsexploatörer behöver hålla nere produktionskostnaden av nya platser där en ny plats idag kan kosta upp till 500 000 kronor att bygga. Så det här är ju både en miljöfråga och egentligen en social fråga att bygga billigare bostäder. Det finns idag ett stort kunskaps- och forskningsbehov kring effekter av detta, bland annat när det gäller bilresande och bilinnehav. När man sänker parkeringstal och kombinerar det med till exempel nya mobilitetstjänster som bilpooler. Det finns också ett behov av att ändra i plan- och bygglagen och där har regeringen en uppgift. Idag står det ju mest om parkering som en nödvändighet men ingenting om mobilitet eller tillgänglighet. Svenskar utnämns tragiskt nog till ett av världens mest ensamma folk. Och där behöver vi en förändring. Det måste finnas möjlighet till en ny typ av boende där vi främjar välmående och det sociala. Där vi delar resurser och bygger hållbart för framtiden. Vi har en lösning på det som heter co-living. I vårt arbete har vi glädjande nog haft besök av väldigt många fastighetsbolag och alla vittnar om krångligheten med att bygga nytt och på nya sätt. Så det jag skulle vilja lyfta fram är hur vi kan gemensamt förenkla regelverk för att underlätta en ny typ av byggande.